Hej allihopa och välkomna till en ny video från Gör dig själv instruktioner. I dagens video så ska jag visa hur jag har gjort den här tygpåsen, eller en så kallad tote bag som det kallas för. Och just den här har jag gjort med ett foder, alltså ett annat tyg som innerpåse. Men det är såklart, det kan man välja själv om man vill ha eller inte. Så häng kvar så ska jag visa hur jag har gjort. All right, jag har redan klippt ut bitarna här som vi behöver för att spara lite tid. Så jag har två stycken stora bitar och mina mäter 40 x 88 cm. Och det går ju såklart att välja själv hur stor man vill att den här ska vara. Och här har vi sedan handtagen och även det är två stycken och de är 7 x 70 cm. Vi börjar med handtagen. Så vi börjar med att vika dem dubbelt på längden så här och vi lägger givetvis rätsida mot rätsida. Ni kan nåla om ni vill, men det behövs inte. Och sen är det bara att sy med symaskinen. Rätsöm såklart. Nu måste vi vända rätt på de här såklart och som ni säkert vet om ni har tittat på tidigare video så vet ni att det är enklast med hjälp av en säkerhetsnål. Så för er som inte vet hur man gör det så kan ni ju bara hänga med lite extra här. Ni sätter alltså fast säkerhetsnålen i ena änden och sen använder man alltså den och krånglar igenom den här hela vägen och sen slätar man ut tyget som väcker sig eftersom. Och så småningom kommer den här ut då på andra sidan och vi har hela den här långa biten rättvänd. Okej, nu är de klara och nu vill vi ju att de ska ligga platt här så att den här sömmen är i kanten så att säga. Om ni har ett strykjärn så kan ni stryka men det behövs alltså inte. Och det här är valfritt men jag rekommenderar att man gör så här och det är att man syr en extra söm här längs med den redan existerande sömmen, fast den är ju nu på insidan. Och på det här viset så blir det då väldigt slätt och snyggt. Och dessutom så blir det ju lite stadigare med tanke på att det här faktiskt ska vara handtagen. Okej, nu kommer vi till själva väskan. Så de större bitarna alltså. Okej, så vi börjar ju då med insidan, fodret som jag alltså skulle göra. Så jag har mina två bitar i en och samma här och jag bara viker den. Och här har vi yttersidan. Och här har jag gjort samma sak. Och det här ligger nu rätt sida mot rätt sida givetvis.
Vi ska börja här med att sy ihop dem var för sig. Och tänk på att lämna en bit öppet här för att vända rätt på det här sen. För nu är det ju ut och in. Okej, nu ska jag göra en liten extra grej här och det är att klippa bort överflödstyget här i hörnen. Och det är för att det ska bli så spetsigt som möjligt när vi vänder rätt på den här så att vi kan peta ut hörnet utan att det blir knöligt. För det blir det om det är en massa tyg i vägen där. Nu ska jag mäta ut här var jag ska sätta fast mina handtag och det tänker jag göra 12 cm från kanten. Så jag mäter här med mitt måttband var jag ska sätta fast det någonstans och nålar fast det på det här sättet. Samma sak på andra sidan. Nu bör det se ut så här någonting. Så nu när jag har nålat fast det så kolla först, vik upp det här så att man håller den som man gör när man håller den som en färdig väska. Bara så att ni ser att allting är rätt och allting är lika långt innan ni syr. Då ska vi se, nu ska vi även sy ihop innerpåsen och ytterpåsen. Så vi stoppar helt enkelt in den här. Inuti och sen syr vi fast allting. Vi syr fast ytterkanten eller ytterpåsen och innerpåsen och handtagen, allting på samma gång så att säga. Så vi har alltså petat, nu har vi petat in ytterväskan i fodret skulle man kunna säga. Och nålat fast och nu syr vi runt omkring alltihop med en rak söm. Ta bort nålarna allt eftersom. Nu kan vi klippa bort överflödet här på handtagen. Som ni ser så hänger det lite stumpar här och de behöver vi inte längre så de kan vi bara klippa bort. Och sen vänder vi rätt på allting med hjälp av det här hålet som jag påminner er att ni skulle lämna när vi sydde ihop ytterpåsen. Så nu ser det ut så här och det enda som återstår nu det är att peta in den här så att den blir fodret så att säga. Men först så ska vi såklart sy fast det här hålet. Sy ihop det här hålet. Och det här kommer ju vara på insidan så det kommer inte vara synligt, det här är fodret. Så ni kan antingen bara sy med symaskinen, då blir den ju synlig sömmen, men det gör ju inte så mycket. Eller så kan ni bara sy ihop med nål och tråd för hand. Se till bara att det ligger snyggt ihop och att det är rakt i och med att det är lite tyg på insidan som vi måste trycka in så är det lätt hänt att det blir att det inte riktigt blir rakt om man inte håller koll. Okej, nu kan vi alltså peta in innerpåsen i ytterpåsen. Nu ser vi hur den ska se ut. Vi är nästan klara.
Om ni ser den här överkanten nu så kan ni göra samma sak som vi gjorde på handtagen här om ni vill. Det är alltså ett frivilligt steg, så ni kan alltså sy runt hela kanten här, fast väldigt nära kanten då, ungefär en millimeter lite drygt. Eller så kan ni hoppa över det, och om ni har ett strykjärn så är det i sådana fall jättebra att pressa med det. Så där som ni ser så blir det mycket prydligare om man gör på det här sättet än om man inte gör det. Och som sagt, om ni har ett strykjärn så kan ni gärna använda det för att pressa ut den här kanten så att det blir platt och snyggt. Nu är vi alltså klara, och som ni såg så är det här ett jätteenkelt projekt som lämpar sig bra för nybörjare. Och även jättebra om man vill eller behöver öva på raka sömmar. Så här ser väskan ut i sin helhet. Nu är vi alltså klara, så tack så mycket för att ni tittade. Ge mig gärna en kommentar och skriv gärna och berätta vad ni vill se mer av på kanalen här i framtiden. Glöm inte att prenumerera, vi lägger upp nya videos flera gånger i veckan. Tack så mycket för den här gången, och vi ses igen i nästa video.